Som jag har sagt, eh, det finns många olika funktioner. Eh, en av dem heter linjära funktioner. Hur den ser ut? Det ser ut så här hela tiden. Antingen den går upp, den här som ni ser nu går upp. Det kan gå ner också, alltså den kan följas på det här sättet. Det, kan, ja, det behöver inte ändras. Alltså i, den kan, det är varken gå upp eller ner. Så, ja, och det är i, på gymnasienivå då, men jag vill bara berätta uh, att det ser ut så här. Rakt. Det är ingen kurva på något sätt. Eh, så har ni A och B där, de är olika. Ser ni att den första det är, den första börjar med 20. Så ser ni här, det börjar med, med 20. Plus 20 är det. Och sen ökar ni ju nio kronor per hekto om man tänker så. Ja eh, oh, Om du köper eh, ett hekto så betalar du tjugonio till exempel. Och den andra är börjar från noll så köper du ingenting så betalar du ingenting. Du ska bara betala hur mycket du ska köpa. Eh, skillnaden mellan dessa de har nästan exakt samma nio x där Alltså 9 kronor per hecto, then är en Oman, ja, oman, Eh, from man, dar. man, om man börjar från nollan där. Alltså origo heter det här ju. Yeah. Jag eh, går ni tillbaka i åttan så so får ni origo Där x Okay? Det heter origo. Odo, Om det börjar, den, då heter den proportionellt. Okej? Okay? Och det ser ut så här hela tiden. Om jag kan, kan jag skriva här nu då. Igen. Det ser ut så här hela tiden. y är lika med kx plus n. Eh, k är förändring, alltså hur mycket kostar per hekto, hur mycket kostar per kilo. Är det. M där, hur mycket ska du betala utan att köpa någonting? Till exempel, här då. Då betalar man 20. Om man köper. Även om man köper ingenting så betalar man 20. Det är lite löjligt att tänka på. Men det finns när man ska hyra till exempel så betalar man direkt. Eh, hyra cykel så betalar man direkt eh, fast avgift då. Eh, men om du betalar ingenting när du köper ingenting Alltså, det börjar i den här punkten så heter den proportionellt M är noll. Det finns inget värde för M. Det börjar från noll. Och då heter den linjära funktioner om det går på det här sättet. Raka då, Ingen, ingen såna böjningar och sånt, kurviga linjer. Så heter den. Eh, linjära funktioner. Det viktiga viktigt att säga är att i och X, så ser ni att du har X och i som är variabler här. Även här X och i. Det finns konstanta, de är inte variabler. Och X är hekto, kronor är kostnaden. Så kostnaden är lika med hur mycket du köper. Plus fasta kostnaden här, men här är det inte, inget fast.